Nu är vi på väg mot den vackra bokskogen som ligger strax utanför Malmö. Det är det här. Nu kör vi. Ja, men det är inte fråga om Malmöbor det här nu. Det är fråga om alla uppsvenskarna. Jo, nu går vi här på den så kallade dansbanestigen. Och den kommer att gå fram till den gamla restaurangen i bokskogen som jag tidigare haft i min blogg. I've flown around the world in a plane. I've settled revolutions in Spain. Ja, men den passar bra i skogen. Det är en skogsjacka. Jag är skogsmulle. Mulle? Full rulle. Skogsmulle. Där går det två i skogen. Nej, solen. Eller sakta går det två i solen. Men istället så travar jag rätt så fort. Trots min ålder. Ganska spänstig gubbe. Det är inte. Här låg Bokskogens restaurang. Här på denna platsen här. Och den invigdes 1895 och blev nedbrunnen år 1960 som ni har läst tidigare på min blogg. Hör ni någonting? Man hör tystnaden. Und so weiter. Så gehen wir links. Stilla. Härligt. Man har mycket för sig själv här. Här är inte mycket folk idag. Ingen alls nästan. Så har vi ju många. Titta, där står en gubbe uppe där uppe. Har ni sett den? Nu är jag faktiskt uppe i Lappland. Sitter utanför en kåta. Det är rätt trevligt. Med lite omväxling. Faktiskt. Modern tar sin tös vid kjolen. Modern hon är blind. Men hon följer tyst den lilla. Som berättar allt hon ser. Och med det då flickan stilla. Okej, med flickan stilla. Titta lilla mor, ser du violerna som står där? De är så vackra att se. What good does it do? I've been consulted by Hillary.